Yeah.
Dagens. Dags för lite RPG. Äntligen lite fredag. Äntligen lite fredag. Ja, det är jäkligt fin musik i Tengai Makio Zero. Jäkligt fint soundtrack. Det är många låtar i det soundtracket också. Tengai Makio Zero. Jäkligt fint spel också. Riktigt fint. Ordfredag. Står på 52,5 timme. Det börjar bli ganska många timmar nu på Skies of Arcadia. Min gissning på längden på det här spelet är 55 timmar. Jag tror att det är några timmar mer. Men alltså, det är inte omöjligt att vi börjar nosa på slutet där snart. Nu, storyn börjar ju liksom peka oss mot att vi kanske har alla, eller att vi kanske saknar en sån där månsten. Det kommer ju förmodligen någonting hända efter att vi har samlat ihop alla också. Men ja, och så har vi utforskat stora delar av kartan. Vi låste upp en bättre motor förra gången som gör att vi kan flyga över förmodligen hela planeten nu. Och vi ska väl ta oss till Valua. Och se om vi kan flyga in under hela ön och ta oss upp genom underjorden där. Fint med fredag. Vi hade ju lite paus här om dagen. Jag var iväg på lite jobbgrejer. Vi hade lite planerings-tjohejsan igår och idag. Man är lite halvsliten efter det. Det var trevligt. Så vi kan starta upp spelet här. Precis. En ganska bra en bra beskrivning där, tror jag. Planering, 95% Shohei. Jo, i tisdags var jag på hockey faktiskt, G-Lord. Jag såg att du la någon bild där i Discorden. Jag var där en timme, 45 minuter efter att du la den bilden, tror jag. Jag var där vid, vad kan det ha varit? 18-tiden kanske. Eller nej, vad var det för då? Det tisdag? Jo, 18 kanske. Var där åt någon hamburgare innan. Var beredda allihop. 6 gånger 12 är 84. Nej, 76. Eller kanske 2. Nej, strunt i det. Raketuppskjutning. Klara. Färdiga. Gå. 10. 9, 8, 7, 7, 8, nej, fasen, 6, 5, 4, 3, 2, 1, då far vi. Långsamt steg vår rymdraket upp mot kvällshimlen. Och jag såg hur mitt lilla hus blev mindre och mindre. För raketuppskjutningen. S-
Just det. Och vi är på disk 2. Vi är på disk 2, va? Tror jag. Jo, men det är vi. Ja, massor av folk där. Jag var där i tisdags. Det är många matcher denna veckan. Det är 3 stycken hemmamatcher. Tisdag var det hemmamatch. Igår var det hemmamatch. Och imorgon är det hemmamatch. De senaste hemmamatcherna som jag har varit på så har det blivit förlust. Igår var jag ju på sån här planering med jobbet. Då missade jag den här matchen. Då missade jag den hemmamatchen och då blev det vinst. Så att jag börjar ana ett mönster här. När jag går på matchen då blir det förlust. När jag inte går på matchen så blir det vinst. Ta nu, är det annan färg på bakgrunden här? Har det alltid varit det? Ja, den växlar mellan, där blir det natt. Vilken är senaste här nu då? 44.32, 44.39. Det är det högsta budet där, 44.39. Ser ut hon är. Just det, och vi, vi testade vår nya motor lite grann här. Konstaterade att vi kunde flyga väldigt högt här nu. Men vi är väl... Vi kanske skulle vilja köpa på oss fler... drycker. Har vi någon affär någonstans i närheten? Vi har en basar här nere kanske. Oj. Ska vi spana in basaren? Det ser ju nästan ut som att de har byggt upp staden igen. Eller? Det var den här som var sönderbombad. Eller är den fortfarande? I ruiner. Så är frågan, behöver vi det verkligen? Tusan, vi har grejer. Så. Då tar vi sikte på nästa uppdrag, nästa plan som vi fick när vi var på Crescent Island. Det är ju att vi har en ny motor, men den kan vi kanske ta oss under hela Valuan. Hela Valua. Den här ön. Ner under och sen komma upp i Mo of Tartas. Ovanvägen där är blockerad. Nu ska jag på något sätt under här. Tartas. Påminner lite om, heter inte grekiska... Vad heter det här grekiska helvetet? Är inte det Tartas? Tartarus är det, va? Tartarus. Kanske är ihopkopplat med det. Så jag tänker vi kollar kusten här. Ser om vi kan åka ner under. Så lite nordväst. Det där borde ju vara kusten på kusten till Valua. Aha. Vad är det där för grejer? Här har vi... Det här fan med Dancing Lights. Natural phenomenon that can be seen underneath the Valuan continent. It is said to be caused by electricity from the yellow moonstones in the Valuan soil. Some say that it is caused by a giant creature that lies deep inside the ground. Vi såg ju någon slags ritning
målning på hur underjorden i detta såg ut. Och där såg det ut var någon stor varg mitt i. Varje liknande skepnad. Sen har det inte varit så många mytologiska kopplingar i det här spelet, men det här känns nästan som att det skulle kunna vara lite vagt kopplat till grekiska helvetet. Nere i underjorden, Tartaros. Nej, jag kommer inte in. Eller? Jo. Tartaros. Det är väl där... Det är väl ihopkopplat med Hades på något sätt också, va? Och så den här floden Styx. Ja, titta, här kommer man in. Okej. Okay. Save. Och sen är inte... Arkadien, är inte det ett område i runt Grekland egentligen? Arkadien. Jag tänker på det här spelets namn, Arcadia, Arkadien. Bara se vad det stod där. Maw of Tartas Entrance. Men Arkadien är väl något gammalt namn på något område i, alltså runt de grekiska öarna eller något sånt, va? Eller? Kan ha fel. Antikt landskap och en nutida regiondel. Men antikt landskap, okej. Okay. Så det kanske är lite kopplat till grekisk mytologi där då. Sen är frågan, okej. Tartaros. Finns det någon grekisk mytologisk varelse som höll till i Tartaros? Kan det vara den där vargen vi såg? Eller så har det ingen koppling alls. Det nya fiender. Vad är de för något? Stalk, Bind. De är blåa, de är gröna. Jag tänker att vi går på blått. Blått med rött, vi har rött. Och vi kör med Lambda Burst. Bossen har tre faser. Tzatziki, morsan och polisen. Det är en kontring. Skicka. Det var en fin platt fiende. Det här känns som att det här borde vara inspirerat av Tartaros. Det är ett alldeles för likt namn liksom. Tartas heter det i det här spelet. Tartas.
komma igen. Skumma fiender i det här stället. Jag testade förresten att lägga till ett ljudkommando från det här spelet. Jag vet inte hur volymen är på det, eller hur bra det funkar. Så är den helt kass så kan vi ta bort den, men testa utropstecken lambda. Utropstecken lambda. Kan vi se. Men den funkar ändå. Ja, den var ändå ganska bra. Jag var lite orolig för att den skulle vara superhög. Mörkrets första sitter sin hörna. Höja, höja, höja. Det är ingen karta här inne. Så vänster, höger. Det kan... Är det verkligen en gång åt höger? Attack igen. Dubbel. Lambda är väl... det finns ju ett tecken som heter Lambda. Det är väl Half-Life-tecknet där, va? Eller, det står ju för något helt annat, men... Half-Life-tecknet är väl Lambda. Eller? Som egentligen betyder något annat. Grekisk bokstav är det kanske. Så nu har vi åkt tills där. Det, ditåt eller ditåt. Den här är närmast, vi kollar den här först. Och målet här är väl förmodligen att vi vill uppåt. Vi vill upp till den där Maw of Tartas. På något sätt, genom de här labyrinterna. Tror vi kan slå som de var. Jag vet inte, är lambda någon enhet också? Alltså mäter man någonting i lambda?
var jag som blandade ihop grejerna. Ingenting med strålning eller något sånt. Lambda, nej. Ganska ofarliga fiender här, så här långt. Avståndet mellan repeterande delar av ett vågmönster. Speciellt med den här stenen här framme. Men bara en liten... liten sten. Undrar om vi behöver rita en karta över det här stället. Här kan man återigen ta sig vänster höger. Ska vi testa? Vi tog vänster förut. Om vi tar höger nu så kommer vi liksom... då hamnar vi rakt på något sätt. Backattack. Ja, vi kör. Många kryttar här nu. Vi testar... fast runt hörnet här kanske bara leder till den andra som vi såg från höger. De kanske är uppkopplade, så vi fortsätter vänster. Vi får köra vänster. Annars åker vi kanske runt i en cirkel. Nu åkte vi på en backattack. Jag vet inte hur stor den här grottlabyrinten är. Oj! En drakolurg har vi inte sett innan. Den är lila. Rött mot lila. En drakolurg. Ja, vi kör.
använt lambda-bursten mycket i detta spelet. Okej, den kastar glitter på oss. En till. Hopp. Anfall. Hela. Det är ju ändå hennes andra specialattack, va? Den första är ju Alpha Storm, tror jag. Eller fick hon en Delta Shield emellan också. Men den var ganska, den är ändå ganska tidig. Frost. Vi borde vinna det. Undrar om det här spelet, hur var det nu med detta spelet? Släpptes det i Japan? Det måste ha släppts i Japan också, va? Eller släpptes det i USA först? Eller hur var det med detta spelet? Jag tänker på, finns spelet med japanska röster? Undrar om det finns japanska röster till detta? Fyra karaktärer från hela RPG-redan. Den är klurig. Vad har vi här? Shrilp. Det här är nytt. Shrilp. Karnilak. Vi provar lambdan här igen. Frågan är vilka karaktärer man skulle ta av. Vi hade ju varit fin. Okej, lambdan gjorde inte mycket nytta där. De tål mycket de här. Men vilka favorit... Det är svårt. Favoritkaraktärer. Drillnos kör den. Okej, den missade. Ja, prinsessminerva där, ja. Ja, det var många fina i, det är sant. Många fina i prinsessminerva där. Hon som kastade, var det hon som kastade de här cirklarna. Vad hette det? Cirkeleldattacken. Minns inte vad det hette. Rain of Swords testar vi. Vi har den på oss. Den har vi aldrig testat. Är det läge att testa den? Piratens Wrath. Vi kör den mot Karnilacken här. Så. Here goes!
Okej. Ganska stabil attack ändå. Karan är lacken nere. Men farliga fiender, det kanske tyder på att vi är på rätt väg. Fienderna blir farligare. Det är nog ett gott tecken. Nu har vi faktiskt en sån till. Tar vi han, så. Treasure of the Rudras hade också många fina karaktärer. Det var, där hade man ju många olika partyn. Där hade man ju tre olika partyn som sen där ledarna i varje party sammanstrålade och blev ett dream team i slutet. Men kanske ingen karaktär som sticker ut supermycket där. Men det upplägget var ganska roligt. Tre olika partyn som sen sammanstrålar. Vi kör en... testa Alpha Storm här. Du testar... vanliga attack. Gao. Vad gjorde han? Det var den där djungelmannen, va? Eller vad som man kallar honom. Han som lärde sig skillar från andra monster och sånt. Var det så Gao funkade där? Någonting sånt. Kachio. För just det, Kachio var med i partiet ett tag. Eller han tvingade in sig själv. Man fick någon fråga där, tror jag. Vill du? Eller nej, man fick inte ens en fråga. Man bara tvingades ta in Gao. Kachio. Ancient Bracer. Är vadå för något? Abrasive used by ancient gladiators. Improved attack power, defense, hit and dodge. Den ska du ha, tror jag. Ja, du kör den. Ancient Bracer. Hopp. Men har vi Vigoros Chain. Den kanske någon annan kan få då. Eventuellt. Här kanske. Du kan inte ha den. Kan Enrik ha den? Vill han ha den? Du kan inte ha den. Ah, jag skiter. Stopp, vi måste även hela. Stopp, ut där. Hopp. Sakrum. Hopp. Titus. Cell, vilket spel... Nu ska vi se, Cell. Känner jag igen. Var det från...
8 eller? Final Fantasy 8. Just det. Det var kanske huvudkaraktären i 8, eller? Vem är huvudkaraktär i 8? Det var Cell kanske. Nej. Squall, just det, Squall. Jag blandar ihop. Jag tror jag vet vem Cell är. Det är inte så att man kan... Jo. Nej. Badbollsspelaren i Final Fantasy 10 kanske? Eller Final Fantasy X? Kan få sitta på avbytarbänken. Den här babyfan. Retreat! Men det är nog så. Final Fantasy 8 kanske var rätt just under den tiden där. Och sen tycker jag på något sätt är det ändå fint att alltså 8:an gör på något sätt att Final Fantasy-serien blir bättre. Jag tror ändå att den gör det. Den gör att helheten blir bättre. På något sätt. För att om 8:an bara hade varit likadan som 7:an. Så hade... Det hade... Inte blivit samma grej riktigt. Och 9:an känns väldigt bra för att den är annorlunda mot 7:an och 8:an på något sätt. Åttan har ändå, alltså, det är Ultimesia, alltså hela Ultimesia-grejen är ju ändå lite fin där. I Final Fantasy 8. Ultimesias tids... resor. Har vi en? Har vi en backattack på dem? Ah, vi flyr. Retreat! Är det här någonting speciellt, eller? Kanske inte. Ah, vi fick en Moonberry. Vad som tusan. Jaha. Det här kanske bara var en Moonberry-grotta. Men bara och bara, det är ganska bra på en sån. Vi tittar. Supermove. Du har alla dina. Du har inte råd ännu. Du har råd, men vi vill inte riktigt ännu. Vi vill samla ihop mer för att kunna ta... din, tror jag. Men frågan, är den här någonting? Det är det nog inte. Nej. Det här känns... som att vi måste ut igen. Partup... Ja. Galuf. Nej. Galuf är fin. Får ta de karaktärer som dör. Han är fin i Final Fantasy 5. Alltså, nej, vi flyr från den också. Retreat!
Det är nästan så att man behöver rita en karta här. Men nu kan vi åka ut och så svänger vi vänster i nästa. Får vi se var vi hamnar. Retreat! Rensar vi. Det här med RPG-karaktärer från olika spel och så. Det finns väl Final Fantasy-varianter utav den idén, va? Alltså inte på konsoler, utan det finns väl någon mobilvariant eller något sånt av något Final Fantasy. Där man kan använda karaktärer från en mängd olika spel. Från en mängd olika Final Fantasy-spel då. Just det, Dissidia där kanske, eller nej, det finns nog något annat. Det finns något annat. Eller är det Dissidia? Jag har inte koll på de spelen riktigt, men... Nu tror jag att vi kom därifrån. Och vi valde att åka vänster. För att vi trodde att den här skulle åka runt eller loppa tillbaka, nu testar vi den. Det hade varit intressant med något RPG som blandar olika karaktärer från olika speluniversum och så. Men det är nog väldigt svårt att få till. Om inte samma spel... Om inte samma... företag äger alla rättigheterna liksom. Kingdom Hearts, det är väl... Vad är det för något där egentligen? Är det Disney och Final Fantasy? Eller är det fler inblandade? Kingdom Hearts har jag väldigt dålig koll på. Okej, det är Disney och Square. Men är det bara Disney och Final Fantasy? Eller tar Square in andra saker än Final Fantasy? Det förekommer lite små grejer från andra spel också, andra Square-spel. De spelen är jag lite nyfiken på just för att jag har ingen koll alls på dem. Har det här också en sån här fin sten? Nej, det var ingen sten. Nej. Det här är nog rätt, för den här svänger och... Kommer jag hoppa, säga att det är en väg här. Ja. Jo,
Ja, save. Antingen så har vi hittat en ny save eller så har vi hittat ut igen. Vi kan ha hittat startpunkten här. Vi tar den här så får vi lite fin experience. De är röda. De tål mycket. Då tar vi grönt. Karaktärerna är unika, men supporting, alltså resten av karaktärerna är Disney och Final Fantasy. Okay. Ja, det kan ju vara intressant att spela dem nu, för att nu har jag ju lite koll på Final Fantasy-universumet. Jag har ju spelat en del Final Fantasy. Kanske det kan vara kul, och liksom, för då känner man ju igen mycket. Förmodligen, ja. Ska vi köpa på den, tror vi. Undrar om man hade kunnat göra en RPG eller någon form av RPG spin-off-variant där olika bossar från olika RPG:n hade spelat mot varandra på något sätt. Man styr en boss och så möter man en annan boss eller något. Det var lite helning också. Du kör grillen. Teknodromen. Jag tänkte mer, du har den inte som en realtidsfight mot två, inte ett fightingspel, utan mer klassisk RPG-fight, Final Fantasy-fight liksom, fast du styr bossen mot en annan boss. Borde kanske använda alla den bossens attacker som den har i spelet på något sätt. Ja, i Super Mario RPG fanns det med en hemlig boss. Det var inte sista bossen, va? Utan det var någon annan boss. Jo, eller var det sista? Nej. Ja, det var i alla fall någon boss från Final Fantasy 4, tror jag. Som var med i Super Mario RPG. En liten träff på den.
En till Ancient Bracer. Men det var bara... Nej, vi vet ju inte om du kan ha den. Det är bara Vice, verkar det som. Nu hoppas vi att detta är en ny save och inte den saven vi såg förut. Ser vi kanske här nu. Den förra hette Maw of Tartas Entrance. Den här heter Maw of Tartas. Då är vi nog framme. Det kan vara en boss här nu, så vi tar en liten bensträckare här, en liten tidig bensträckare. Så åker vi in här sen och kollar. Vi kanske är framme. Kort bensträckare. Vi putsar till ställningen. Huvudet uppåt, sträck. Sitter vi där raka i ryggen? Ja, det är inte dumt. Försök. Se man på. Kollar vi vad som gömmer sig bakom dörren. Kan det vara en boss? Större rum.
det är något. Där har vi något, ja. Skorpion, eller vad är det för något? Ovanför oss. Under oss har vi någonting. Det var, vi såg en sån här ovan jord. De här symbolerna. Det är PlayStation 2 som första Kingdom Hearts-spelet finns på, eller vilken plattform börjar det på? Första får vi ju spela vid något tillfälle. Vad händer här uppe egentligen? PS2 i första. Därifrån kom vi förmodligen. Istället. That is Jelligar. Jelloggigas. Silvite mages managed to put him to sleep, and they sealed him in here. Jelligar is extremely powerful, so it is best that we don't wake him. We have to find a way to remove it, the crystal, without waking him. Sent. Kör vi boss. Ancient records say it's thunder tore open. It's thunder tore open the skies themselves, and its roar shook the ground. Kan bränna av en Archwale-torpedo som träffar där. Sen fokuserar vi upp. Så, vi testar. Försöker känna på lite skada här. Det finns remasters på nya plattformar också. DS och PlayStation Portable.
Storm Charge. Gör svettigare. Ja, det var inte tokig. Torpeden gjorde ändå 10 000. Jag tror jag vi har råd med den här. Jag tror att den kostar... Ja, nu har vi absolut råd med den. Men vi har inget läge för den. Vi kan... Vi kör... Vi har två sådana torpeder. Du tar en. Hopp. Du tar en. Hopp. Hopp. Där, hopp, hopp. Du fokuserar. Stopp, det gör du inte alls. Du helar. Du kör en liten sakres där borta. Hopp. Fokus. Två torpeder i luften. Eller två torpedsalvor. Voltigar, vad är det här? Okej, okay, det var inte, den gjorde inte super mycket ändå. Kan vi få in något läge med våran superkanon? It looks kind of flat. Maybe we should try attacking from above or below. Might be easier to hit that way. Vi kör på det. Uppifrån, nerifrån. Underifrån. Maybe its underside is softer than the rest of it. Nu närmar vi oss en sån här superattack där borta. Vi kan... Här kör vi en torped. Där kör vi en torped. Så borde vi väl kunna köra en Ancient Cannon. Har vi råd sen då? Men jag kör en Ancient Cannon här. Eller vi kör femfotaren. Nej, det gör vi inte alls. Ancient Cannon. Testar vi en fokus där borta. Det borde ändå ge oss 15 000 eller någonting. 15 000 skada på bossen. En till voltiga. Just det, den har ju strålen under. Det kanske inte var jättebra att åka dit då. Om vi åker ovanför den så kanske den inte kan stråla där. Charge.
Den strålen kanske når uppåt också, men... Ta single weak point. Is the seal awakening on it or something? But whatever the reason, it appears to be building up for some sort of attack. The knock it off balance. It's just too big. Okay. De föreslår också Moonstone Cannon här. Nu har vi råd med den. Då kör vi. Pop. Har vi någon sån här vi kan kalla in också? Vi kan maxa spirit points. Vi gör det. Vi gör det. Och stopp. Nu får vi tänka här. Så vi gör det i rätt ordning här. Vi maxar här borta. Du helar. Här. Vad gör du här då? Du har inte råd med någon kanon. Magic. Nej, fokus. Nu borde vi få in en träff med superkanonen. Spirit points. Och så bränner vi av några här nu då när vi använder Moonstone Cannon. Förhoppningsvis träffar vi. Moonstone Cannon, fire! Aha, 30 000. That did it. It's off balance. Now is our chance. Open fire. Yeah! Vi har en till. Tack vare att vi laddade upp våra poäng. Okej, okay, en till. Och så går vi... Har vi något annat? Robinson. Using the crewman, you will reduce the spirit points cost. Pinta. Protektar mot cannon fire, den sparar vi på. Nej. Vi kör all in med kanonerna här. Så... Fast har vi kvar poäng till nästa runda sen, så kan vi bränna av en stor kanon till. Så jag kör bara en torped här. Torped. Fokus. Fokus. Då får vi in en till Moonstone sen. Kanske vi vinner. Torped.
så fokuserar vi upp så att vi har tillräckligt med spirit points för att köra kanonen nästa turn här. Ah, okej. Okay. Jag trodde den började hela sig, men det gjorde den inte. What now? Orders, please. Pursue an attack. Off. Stor kanon nästa turn. Här bränner jag av en torped. Därifrån som träffar på C. Får vi starkare kraft från den. Så kan ta en torped som skjuts där, träffar där. Här kör du en fokus. Fem fotarna missade. Det är torpederna som funkar bäst mot den. Träffar vi med de här två torpederna och sen en monstorm kanon till på det, så vinner vi. Jag tror vi har chans att vinna nästa runda här. Så. Det kommer två torpeder träffa. Här rastar vi på med den. Gör vi någonting mer innan? Ska vi bara skjuta med allt vi har? Vi kan köra en till torped här. En till torped där. Och en... Vi provar en ancient där också. Vi bara brassar på med allt. Det borde räcka. Satan. Thunder Cutlass.
rätt stabil fight faktiskt. Det var aldrig någon riktig fara där. That wasn't easy. Jo, det var det. Och vi kristallen här då. Since we got the yellow crystal, we should head back to Crescent Island. För då har vi alla, förutom den som Silvite-gänget har, tror jag. This is the fifth moon crystal that we have collected. Sen har jag sagt tidigare i spelet att hon vill ju att vi ska samla ihop alla. Men hon har nog inte sagt uttryckligen varför vi ska samla ihop alla. Det är mer att vi ska samla ihop alla så att inte de onda samlar ihop alla. Det kan vara så att hon har någon form av egen agenda här. Kanske. Inte helt säkert, men... Oh. Och det är glassbilen. And now my quest is finished, okay? Hennes quest är finished. You received the yellow moon crystal. Ska vi titta ner en gång? Nej. Vi drar mot, vi savear först. Sticker vi mot Crescent Island. Och nu är vi ju nog redan ganska nära den. Det är ju här borta. Bara rätt österut. Om det går. Eller nej, var man tvungen att åka runt? Det var det ju där. Fanns det en väg genom? Testa rösteret. Ja, vi kan ju flyga över. Ja, just det. Haha. Vi har ju bättre motor, så vi bara... flyger över molnen. Där har vi den. Då ska vi se om de har byggt en bättre bar till oss här nu. Vi sa ju till dem att bygga rangen, tror jag. Eller nya, bygga någonting nytt i alla fall. Till och med fixa bättre ingredienser också till köket. Ska se vad de har kokat ihop där nu. Undrar vad nästa del av spelet blir här nu då, om vi har alla kristallerna. Om vi ska attackera Imperiet, eller... That was easy. Eller vad planen är egentligen. Gilder det här. That you sail around the world. I came here to hear all about your travels.
that and for a good meal. De har gjort eller byggt en liten ö där också på i vattnet. Ändå en fin liten ö vi har här nu. Just listening to your stories makes my adrenaline flow. And so, in the end, you collected the 5 moon crystals. Men är de inte 6 stycken? Eller var de kanske bara 5? And since all of them are together, I suppose that means Fina will be taking them with her when she heads home soon. Actually, there was something that was bothering me from earlier. Tänker han samma tankar där? Varför vill Fina få tillbaka alla? Fina, where exactly did you come from? I mean, where are you going home to? Place to which I must return, the place where both Ramirez and I were born and raised, is the great silver shrine, a place high above the sky. Silver shrine. Kan det vara på månen? Silvermånen? Long ago, when the rains of destruction fell upon the lands, and most of the world's population was killed, all seemed lost. The most powerful Silvite mages met at the shrine, combined their energy to send it into the sky above the destruction. They escaped the horrible fate by rising above the destruction. Försöka skydda resten av livet här på planeten. The Great Silver Shrine is high above the clouds where no ship can reach it. I plan to take the moon crystals back to the Great Silver Shrine so that no one will ever be able to abuse their power again. Ow. If I can get back the ship that I came in, then I should be able to make it home. Just det, i början av spelet, den allra första scenen i spelet, såg man ju att hon kom flygande i någon liten jäkla kapsel, va? Och så var det något imperiskt, det var Alfonsos skepp tror jag som sköt ner henne. Eller om de kanske har skeppet. My ship sank beneath the clouds. It appears that we must find another way of getting Fina home.
I started thinking if I'm unable to find a way home that I will be able to stay here. Galcia. What is the status of the construction of Dangral Island? Yes, my lord. Okay. The Locos flagship is currently being fitted so that it will be able to submerge into deep sky. The elevator leading to the bottom of deep sky. It's been completed. Vad har de för plan? Soon the foolish empress and the rest of the people of the world will bow before my might. Han har en egen plan. Mot imperiets... mot imperiet. No, just the people. The people and even those... revered moons. Soon they will all be in my grasp. People, the lands, and even the moons, they will all belong to me. Tomorrow I will leave for Dangral. I wish to oversee the final stages of the construction. And tell the other admirals to assemble at Dangral. I wish to know where they stand. Så han vill försöka få med sig några av admiralerna där då. Till sin sida. I walk the path of death and destruction. Ja just det, den andra snubben där är ju Finas gamle vän. Som är på den onda sidan. Picture of Moegi stuffed inside this box. I think Enrique is in love. Oops. So Enrique. Vems rum har vi här? Ah, där står hon. Vice, what exactly do you think you're doing? Are you trying to go through my stuff? It's a stuffed animal. Now that we can go higher and lower than we ever had ever before, we can explore all of the places. Okay. Bra tips.
Ja. Flamingos, eller? Vi måste kolla här nere också. Den här fontänen är nog där. Det här har vi sett redan. Nya sängar här. Just det, vi bad honom att fånga lite djur. Var det flamingorna kanske? Okej, så han kan jaga andra djur om vad vi vill. This is where the crew sleeps. Lite bättre sängar där nu. Vad har vi mer där? Här borta har vi baren. Vi kan snacka med honom först. Decorate the island. Eller remodel. Tavernan. Kör på. Yes. Det får han göra. Så. Tittar vi in här. Hur går det här inne? Det har vi sett. Welcome, what can I do for you? Ja, nu säljer de. Ja, de kan laga mat åt oss. Kör på. I'll get started right away. Okay. Now that my kitchen is fully stocked, I can start cooking the good stuff. Would you like me to make something for you that will help you on your mission? All the sailors used to call it a Polly special. I just need 10 gruels. They are a specific type of flying fish. Måste vi samla sådana gruels då? Vi testar, jag vet inte om vi har detta. Order a Polly special. You don't have enough gruels. Okej, så här har vi en anledning till att faktiskt börja fånga fisk nu då. Då kan hon laga någonting bra till oss. Vad har vi mer här? Här står ju du. Ah, Moegi och Enrik. This pond reminds me of home. Okej, så de här två har någonting på gång. We have obtained all the moon crystals at last. Now I can finally put an end to my mother's tyranny. I hope that I can convince her that she is doing that what she is doing is wrong. Här uppe var väl inget. Då kollar vi andra sidan. Eller testa taverna. Nej. Jag tror kanon. Living quarters. Nej. Kan du dekorera? I want a fountain in the plaza. I want some fish in the pond. Fish i ponden tror jag. Fish. Vi vill ha fisk. Fullproppad med fisk. F-I-S-K. Fisk.
har vi här? Dark Queen of Kryn. Det låter bekant det där. Har vi spelat det? Dark Queen of Kryn. Var inte det, Dungeons and Dragons-spelet? Var det Dark Queen of Kryn? Det som vi körde i Retro Game Gauntlet. Det var ganska bra det spelet, men väldigt svårt att spela igenom, men kändes väldigt ganska bra. Sen var det jättesvårt i fighterna där, men det kanske man kan lära sig. Det kändes ju väldigt rollspelsaktigt, för att när vi, jag minns att vi, våra party wipades ut helt. Men då kan man egentligen bara skapa ett nytt party och fortsätta, tror jag. Har du något här då? Ska vi se. Nej, vi köper inte. Så, vi sticker upp till vårat kontor. Oj, jäklar, vilken tavla. Okej. Okay. Det är hela... Undrar vilken... Det är inte Crescent Island. Det är flera tavlor här. There's maps from all over the world. Maps are really valuable to any sailor. That's a big painting. Painting. Enrique said that his mother had this painted for him when they started building the Delphinus. A model of the Delphinus. Books. Now open up. Crew talent show. Cleanup duties of the underground harbor. Underground har... Ah, okej, det är nere. Kanonerna bara. Ingenting nytt här.
det någonting. Här är något. Gilder. Thanks for the food yesterday. It was delicious. I need to get going. But before I go, I have some news for you. I found out some information on the Armada's latest project. It appears that value has begun advancing into the lower altitudes. North of Pirate Island. Somewhere beneath the clouds, they are building a base on Dangral Island. Just a rumor, but I heard that they are building a ship that can go into deep sky. Beneath the thick layers of clouds, immersed in total darkness, there is a bottom of the world. No one has ever seen what's below the clouds. Some people say that it's completely dead. Vad letar de efter där nere? I don't know, but Fina's ship sank beneath the clouds, right? Är det den de är ute efter? Ska flyga ner i de djupa skyarna. Inget nytt gossip. Wait a second, we're not going to launch an attack on Value just yet. I polished all of the cannonballs nicely too. Okay. Så vad sa de nu? Norr om Pirate Island. Vi har en anledning att åka hem och hälsa på Pirate Island också. Där har vi inte varit på länge. Den ligger ju här nere, på norr om den någonstans. På, vad heter den? Skitsamma, men det är här någonstans då. Vi borde väl bara kunna köra rätt ner sydväst här. Man kanske inte får random encounters här. Det verkar ju inte som det, va? Vad är det för något? Nej då, även där vi har varit här. Den här har vi upptäckt tidigare. Sky Coral. Var har vi ön någonstans? Lite längre fram där.
sydväst. Kommer vi igenom? Det här var länge sedan vi var. What? You sail around the world. You mean that the world isn't flat? Vad går det för de här då? Ska vi se om vi måste kolla här uppe också, ifall det är något. Lång jäkla steg. Här hade man ju önskat att han kunde glida ner. Vi fick ett nytt svärd också. Den måste vi equipa. Bossen gav oss ett nytt. Klättraren 2. Två pinnar. Här. Vi fick en ny Thunder Cutlass. Thunder Cutlass. Ja, kör. Här är våra morsa, va? Undrar om det kanske inte händer något mer nytt spektakulärt här. Skulle kunna ta oss ner och snacka med farsan här också. Hur kom han dit? Runt här, va? Oh ja. Eller var det? Kanske inte var det. Have you seen our new ship yet? Captain Dine had us build a new one. It's called the Albatross 2.
finns ett RPG-mekanism som gör en lite lustig grej av stegklättrande. Jag tror man klättrar upp flera minuter bara för att välkomnas av en hare. En hand. De pekar med fingret om en. Bara klättra ner igen. Det är det baren som buggar, tror jag. Nej, det var det. Jo, det var det. Inget nytt här. Och så sticker vi upp här. Landis. Landis, navigatorn. Här var vapenaffär. Har du något nytt på lager här? Stack. Men vi kan köpa, vi kan fylla på dryckförrådet. Eller kanske. Vi har 99 redan. Jaha, så man hoppar ner, om man försöker hoppa ner så dör man och spånar högst upp igen. En trollning där. Låter som en fin trollning. Här klättrar han en pinne åt gången. Fin tavla där. Ja, de har en hel tunna med dricka där inne. Har vi något nytt här? Now listen up, Vice. There are times when something other than brute strength or sharpness of mind is demanded of a man. Okay. Sometimes you have to have a firm grasp of the entire situation at hand. That's when you need to learn how to be a swashbuckler. Så inget nytt här. Det där, min första tanke på den där är ju att det där är sandkravlaren i Star Wars. Nej, kanske inte. Den är lite för rund för att vara det, tror jag. Like, I think it's a giant balloon, but I think it's a big rock. Ja, ja, men då sticker vi vidare här. Då är vi klara här. Vi kan ändå reda på att de har en ny albatross. De åter upp. Återbyggt skeppet där. Rätt mysig gör det här också.
skulle nästa mål vara. Undrar om den är lite neråt då. Det här undrar vi aldrig undersökt. Och så norr om den här. Det är helt klart någonting. Men det här är västerut. Vad är det här för mystiskt? Jaha, det var inte så mystiskt. Borde vi bara krossa när vi petar på dem nu? Eller? De där stora röda fiskarna var lite läskiga i början av spelet. Vi har kommit en bra bit på vägen här. Norr om Pirate Island. Lite österut. Jag minns inte vad de kallade ön. Det är inte Shrine, nej. Nu är vi ju nästan norr om den i alla fall. Vi ska kolla ner här. Det borde ju vara en bit ifrån också. Jag såg någon liten konstruktion här borta. Där inne är något. Här är Dangrall. Under hela skiten. Det är inget ovanför det, va? Nej. Det är nära grottan här. Den första grottan som man åkte ut ur det här området. I början av spelet. Vi puttar till ställningen. Huvudet uppåt. Sträck. Sitter där raka i ryggen. Ja, det är inte dumt. Försök. Se man på. Bra timing här, ja. Jag tror att det här blir ett bra ställe att runda av på. Vi kanske bara ska titta in vad som händer där. Nu har vi en save utanför. Vi bara kollar vad som händer om vi trycker där. Dangrall. Då är väl detta någon form av väg ner i underjorden. Här är admiralerna. Är Alfonso med också här? Är det han längst upp till höger? Words of wisdom from the Grand Admiral himself. Please enlighten us. From this day forth, the Armada will no longer be under the Empress's control. Those that do not wish to walk this path that I have chosen, leave now. Those that wish to hear my plans, stay. Are you rebelling against the Empress? Undrar om inte Alfonso kommer att joina oss. Jag undrar om inte han kommer hjälpa oss. Till slut på något sätt. Kanske.
heller. Och Galsian, finally shows his true intentions. Those words are treasonous. The punishment is death. Is death. If you speak in that manner again, I shall cleave you in two. Delar honom, 50%. No! What about the rest of you? Will you follow me? Elisa är tveksam. Igår då, honom är det strunt samma. As long as you get, I get to fight, I don't care who is in charge. De Locco är galen, han stannar i armadan, okej. Okay. Nej, han stannar, han hänger på Galcias armada här. If I stay in the armada, I will probably get to fight Vice again. Han är lite halvgalen, den här De Locco. Gregorio. Han är ju på... Enriques sida. Är ju Enriques farbror. Eller Enrique växte upp med honom. Kommer han gå över på andra sidan här? Han funderar. Gregorio, what will you do? Lord Galsian, what is your goal? I do not think that you are seeking the imperial throne. What is it you want? You are correct, that is not my goal. I want more power, more control than Valua has ever had. That is all I will say for now. Just what are you up to? Okej, okay, här ska vi klättra ner nästa gång då. Island Air Ducts. Det är en liten cliffhanger här. Cliffhanger. Förmodligen är det en tempelliknande eller borgliknande sak här. Som vi ska göra nästa gång. Fint. Vi hoppar hit. Fina framsteg. Men nu känns det som att vi nosar på de sista delarna av spelet. Nu börjar det ju dra ihop sig där. Har den här... Det är inget RPG-soundtrack, men den har letat sig in här. Knights of the Round. Så vi nosar nog på de sista delarna. Nu ska vi ner i underjorden och se vad de hittar på med där nere. Sen kanske vi ska längst upp också, upp i skyarna. På något sätt kommer ju kanske de här gigassarna att återuppväckas igen också. Vem vet. Jag tror väl... nästa RPG. När det väl blir dags. Jag funderade ju lite på om vi ska köra... Mado Monogatari. Det blir förmodligen Mado Monogatari på Super Famicom. Jag tror att det är ett relativt kort RPG också. Det tror jag kan vara lite fint att köra. När vi är klara med Skies of Arcadia. Sen var jag lite sugen på det här... vad heter det? PlayStation, jättemånga karaktärer. Vad heter det?
Psykoden. Det är också lite sugen på. Det finns mycket jag är sugen på. Men först Madou Monogatari tror jag. Då ska vi se hur mycket tid körde vi då? 2 timmar. Vi tankar in 2. Det tar oss upp på 54,5. 3272,5. Vi matar in det här också. Precis, en halvtimme kvar tills vi når min gissning på hur lång tid det här spelet skulle vara. Det kan gå, men det är inte så sannolikt. Det här fortsätter vi med i början av nästa vecka. Imorgon kör vi lite Retrogame Gauntlet. Det blir återigen en sån här lite kortare gauntlet imorgon, för jag ska iväg och kolla på hockey igen. Men vi kör på förmiddagen fram till 12. På söndag kör vi en vanlig lång Gauntlet stream. Imorgon ska vi börja testa det här Trio The Punch. Mame-spel, arkadspel. Inte omöjligt att vi kan lyckas varva det imorgon. Vi får se. Okej, vi tar och rundar av. Vi kan raida över till Hivan tror jag, som ser ut att ha dragit igång. Ja, vi raidar över dit. Tack så mycket för ikväll. Ha en fortsatt god kväll, så kör vi nästa gång igen. Ha det fint.